står här i vimlet på socionomdagarna och har nyss haft ett seminarium som handlar om varför man ska ha socionomexamen för att jobba med myndighetsutövning inom den sociala barn- och ungdomsvården. Och på det seminariet så medverkade bland annat Akademikerförbundet SSR och också Sveriges kommuner och landsting, som ju har diskuterat den här frågan i lite olika omgångar, men numera är överens. Och vad är det man är överens om, Åsa? Ja, det är ju att ambitionen är att det ska vara socionomer som anställs inom den sociala barn- och ungdomsvården. Och sen är vi också överens om, vilket jag är väldigt glad över, att förhållanden när man införde regleringen inte var okej. Om man jämför med lärarna, då var allting på plats. Man hade lärarlyft, man visste hur man skulle valideras. Det var det inte det här fallet runt socionomerna och sociala barn- och ungdomsvården. Så det vi är överens om, det är att de som anställdes innan den 1 juli 2014, de ska valideras utan att behöva gå en vidareutbildning, för de har så lång erfarenhet och där bedömde arbetsgivaren att man var lämplig på den tiden. Och de som vill vidareutvecklas till socionom och vidareutbildas till socionom, där behöver Socialstyrelsen och högskolorna blir överens om hur ska man kunna göra det här på bästa och ett tydligt sätt. Och det var alltså Åsa Ferentulin som jobbar på Sveriges kommun och landsting. Och sen har vi Josefin Johansson här, professionsstrateg på Akademikerförbundet SSR. Då kan vi fortsätta. Vad är SKL och Akademikerförbundet SSR överens om? Vi är också överens om att det behövs möjlighet att kunna fördjupa sina kunskaper när man är socionom, och att det behövs specialistutbildningar, till exempel med inriktning mot barn och unga. Och jag tänker också att vi kan avsluta det här som vi avslutade panelen, nämligen att de som satt i panelen, där var också Socialstyrelsen, var alla överens om att det här kommer kommunerna att fixa. Och vi tror att inom en snar framtid så är det socionomer som rekryteras och kommer att jobba med myndighetsutövning inom socialtjänsten.